Team Lumme. Ni vinner Grand Prix i Norsk Grand Prix. Yes. Ja! Viktigaste racet. Ja, det måste det vara. Hur var det nu då att segla det här? Alltså alla klasserna samtidigt ute på Riddarfjärden. Det innebär alltså att vi har E-drakar, sen har vi Kona, brädarna, och så har vi X35 och C-kart. Krockarna, vad hände liksom? Nej, vi krockade ute, för vi vann ju. Ja. Men vi hörde en massa annat skrik från andra båtar och så. Det kom ju situationer, kan man säga. Man kom väl aldrig, bevisligen kom ingen ikapp oss eftersom vi kom först i mål. Men man kan säga att konorna kom väl ikapp drakarna lite grann. Men annars så hölls väl klasserna ganska mycket i den ordningen som de startade. Det bevisar att draken är Riddarfjärdens snabbaste båt. Just det. Ja. Och dessutom snabbare än vad många tror. Till exempel de som sätter tiderna. Ja, precis. Precis. Ja. Ja, vi kanske får justera det där med tiderna just nu. Nej, det är inga problem. Men, nej, okej. Draken är snabbast. Ja. Ja, nej, men vad var taktiken då idag? Gick igenom banan ordentligt innan. Ja, vi tyckte att vi hade ett S, eller vad ska man säga, som vi skulle segla. Så vi höll oss till det, och alla andra seglade nästan olika. Ja. En annan väg än vad vi gjorde, så det kanske var det som var huvudsaken. Sen var det väldigt jämnt på slutet. Ja, vad kul. Lite matchracing på slutet. Det blev tajt. Ja. Men vi snackade igenom innan hur vi ville segla, och så blev det. Ja. Bra teamwork. Ja, absolut. Ja, precis. Ja, precis. Hur har det gått för er i övrigt då nu? Nu har vi seglat klart hela Audi Dragon Cup. Ja, och du hade frågat oss innan säsongen att om ni får välja, ni får vinna SM och så blir det två eller tre här på kuppen. Då hade vi tagit det och struntat i att segla, tror jag. Ja, det känns bra. Det tror jag. Ja, men det här är vår bästa säsong. Ja, det kan inte bli bättre. Underbart. Kanon. Riktigt kul. Stort grattis, och hoppas vi ser er nästa säsong. Ja, tack. Tack.